Snart. Hur ska vi göra för att bestämma nu då? Ja, det är min. Nej, jag tror att det är min. Den är min. Det är min. Nej, inte min. Aha, det är min! Svarar du då? Ja, vem kan det vara? Henrik Göres, hallå? Hej, det är Frida. Hej, Frida. Var ringer du ifrån? Hammarstrand ligger i Österjämtland. Jämtland, precis vad jag tänkte säga. Jaha, och du ringer Bergs för att hjälpa oss, intressant. Ja. Är det så att du har ett förslag på vart vi ska åka? Ja. Säg inget, vänta, så ska jag prata lite med de andra först bara. Vänta då. Hallå, ursäkta. Frida har sångfonerat här och hon har ett förslag på vart vi kan åka. Jag tänkte, kan inte vi låta henne bestämma så blir det rättvist? Om hon tycker på att vi ska åka till macken, ja. Vadå rättvist? Nu har ni två suttit och pratat och så har ni bestämt att hon ska rösta på vad du tycker. Nej, det har vi inte alls. Jag vill bara inte att vi ska bråka hela tiden. Jag har inte alls bestämt... Vänta, så ska jag koppla in dig på högtalarsystemet här. Vänta lite. Hallå, Frida? Hallå? Ja, nu hör alla. Hej? Hej. What's up, Frida? Hej. Ja, kan vi låta Frida få säga, bestämma kanske? Ja. Okej. Okay. Vadå? Innan vi låter dig bestämma tycker jag vi måste ställa dig några frågor så vi vet ifall du verkligen är rätt person för att svara, för att bestämma den här frågan. Ja, det är bra. Det visst är bra. Har inte vi kommit överens i förväg? Du har inte berättat för mig vad du tycker, eller hur? Nej. Nej, just det. Okej, du lovar det? Ja. Bra. Okej, hur gammal är du? 11. 11. Vad gillar du för musik? Rock. Ja, vad då för rock? Va? Vad då för slags rock? Ytterrock. Sara Hotmail tycker jag är bra. Va? Vilken? Sara Hotmail. Sara Hotmail. De är bra. Okay. Ja. Har du några andra intressen? Jag tycker om djur och så. Vad då för djur? Katter. Ja, du är ju också sån där djurälskare. Det tycker jag låter väldigt bra. Ja, men ska hon få säga då? Ja, okej. Vad är ditt förslag att vi åker till? Jag tycker ni ska åka till Rymdmacken. Rymdmacken? Till macken? Varför då? Jo, men hon kan ha gått ut där och så... Ulla? Ja. Och så är det bara datorer och sånt där. Ja. Det är precis som jag sa. Hon kanske har gått ut där och det finns massor med datorer och grejer som hon kanske är intresserad av. Det är precis som jag sa, Frida. Det har du inte alls sagt. Det var inte alls vad du sa. Vad är det med det då? Att det finns datorer? Det är väl bra? Jo, men ni kan gå och kolla tanken. Tanken? Varför då? Ja, men då ser ni om den är nästan full. Oj, är den nästan full? Då kan vi veta om... Okej, Glenn går och kollar. Ja, det är nästan fullt. Så de måste ju ha varit där nyligen. Ja, men då så, om tanken nästan är full, då betyder det att de redan har åkt därifrån och att de är på väg till Filione. Ja, det kan vi inte vara säkra på, men vi vet att de har varit där nyligen. Och... Det ringer igen. Frida, tack för hjälpen. Vi tar ett till samtal. Ha det bra. Det ringer till mig. Det är någon som vill rösta på vad jag tycker. Ja, det är inte så säkert. Hallå? Hej. Hej. Vem är det som ringer? Ja, det är Simon Pihl. Hej, Simon Pihl. Vänta, jag slutar på högtalaren här. De andra vill också höra, okej? Okej. Hallå? Hej. Hej. Simon var det? Ja. Hur gammal är du? Jag är 10 år. Har du ett förslag? Nej, vad gäller du för mat? Mat? Ja. Ja, det är mammas mat. Det tycker jag är väldigt god i alla fall. Ja. Okej, mammas mat. Det brukar vara gott. Till den viktiga frågan nu. Precis. Ja, vart tycker du att vi ska åka? Ja, till macken kanske. Yeah! Som jag sa. Men vad är detta? Varför tycker alla macken? Vad är det med macken? Varför ska vi åka dit tycker du? Ja, för att då kanske det finns ledtrådar där och kanske en borttappad lapp. Som kanske Ulla har undertecknat och berättat vad de är. Men en lapp, den kan väl finnas var som helst? Men det är precis som jag sa, det kanske finns någon lapp. De kanske skrev någonting i badrummet, man vet aldrig. Men vadå, varför ska vi... Har någon andra, någon mer argument eller? Ja, för att ni kanske kunde åka till Svarta planeten efteråt. Jo, det kan man göra. Efteråt, ja just det. Efter vi åker till macken. Ja, okej. Men då har vi ett argument att det kan finnas lapp där och på macken så fanns det bara datorer och ingen att fråga. Och vi vet att de har varit där nyligen. Jo, det finns någon att fråga på macken. Finns det? Det tror du. Kanske. Ja, det kan. Det kanske finns en gammal bensingubbe.
Ja, det kan du göra. Då kanske bensingubben kan ha sett... Ja, det är ju ett bra argument. Det är ju ja, det. Precis. Och jag kanske vet vem som har tagit Ulla. För att de där stammarna som P gjorde fred emellan, kanske någon av dem har tagit dem. Det är en jättebra idé. De kanske har blivit arga, någon är arg och upprörd och så har de hem... Ja, det... Och de kanske bor på svarta planeten. Det är ju inte alls omöjligt. Vi åker till macken och så kanske... Eller så, och kan sen vi åka. Så åker vi till en svarta... Och du kanske bensingubben har ledtrådar under den svarta planeten. Okej, okay. Då tackar vi, för dina tips, Simon. Ja. Och så får vi fundera på det här. Ja, du får det så himla bra. Ja, tack Simon. Lägger du på, Mira. Håll tummarna för oss. Ja. Ha det gott. Hej då. Hej då. Okej, då är det alltså tre personer som tycker macken och så vi som tycker... Och det är först i trä, först i trä. Ja, och det är bra jag argument. Jag tror fortfarande på gröna planeten, men okej. Då kan vi åka dit sen. Men ja. Då tar vi macken alltså. Ja. Ja, då när vi har återskapat den goda stämningen och vänskapsbanden är återknutna, då har jag ett förslag. Att vi har en turnering i lasertennis. Vänta. Vi måste väl planera för det svarta hålet nu? Nej, men jag har gjort det redan uppe på kommandobryggan och det finns ingenting mellan oss och Jupiter nu. Bra, mm. Ja, ska du vara med och spela då? Ja. Ja, ja jag kommer strax. Ja, vad bra. Du får mäta vinnaren då. Mm. Nu ska jag slå det. Kom igen, Henrik. Här är bollen. Men. För 1-0. Vad säger de? 15 love, 0. Vadå love? Inte det... Det är ju kärlek, ju. Ja, men det hette så på tennis, på engelska. På tennis? Tennisspråket, ja, eller? Amen! Undrar ifall jag håller på att tappa greppet. Först är det med autopiloten och sedan har jag blivit nedröstad. Det är inte som det brukar vara. Men det här året har inte varit som vanligt heller. Hemma har det blivit mycket bättre. Jag behöver inte göra allting och jag har lärt mig att säga ifrån. Och i skolan så är det jätteroligt med kompisarna och så, men själva pluggandet. Jag kan bara inte koncentrera mig. Jag undrar om det är det som är problemet här också. Hej. Hej. Ja, hur var det här då? Henrik. Mm? Tycker du att jag borde låta Glenn ta över styrspaken? Nej, han bråkar med det bara. Och dessutom så fuskar han i lasertennis. Du är snäll du, Henrik. Ja, man brukar säga det. Men du, nu tar bort glömmer det här och så kan du få se vad jag har i min väska. Vadå, vad är det här för någon? Kom för att se. Ja, oj. Varsågod då, sitt. Tack. Sitt, Henrik. Oh. Är det filmspelaren? Välkommen till Bio Göres. Nu kan man se på film överallt ombord. Skönt att slippa Glenn lite grann. Vad vill du se då? Vad vill du se? Jag skulle vilja se någonting med djur och som är tecknat och som är roligt. Inga problem. Snobben. En tecknad hund. Ja, så det handlar alltså om den här hunden. Ja, eller ja, egentligen om hundens husse Carl och hans kompisar där Linus då till exempel. Ja, och just det här avsnittet handlar om hur Carl är hemligt förälskad. Det har man ju varit med om. Vad sa du?
Ja, då börjar det. Åh, Henrik, du är så himla snäll. Kan du inte säga något annat? Ah, nu börjar det. Nedräkning till filmade visning. 5, 4, 3.